Ja, god morgon och välkomna tillbaka till The Hunter. Sådär, nu är semestern slut. Nu är det dags att börja jaga igen. Varför ska vi jaga? Därför att jag tycker det är kul. På grund av anledning ska vi jaga. Det behöver inte vara svårare än så. Nu glömde jag duscha här. Så, hallå? Jag tänkte inte gå åt det hållet. Jag tänkte egentligen snubbla västerut. Jag har inte varit här sen vi var här senast. Men att snubbla västerut, det verkar ju skita sig med en bresladd. Men vi börjar ändå åt det här hållet. Ja! Vi har en hel hög med vapen på oss. Gamla Mårtensson. Vad är det här då? Det är, jo, men det är ju min gamla trotjänare. Det är ju 243. Och så den här, min nya fälthaubits. Så jag konkar runt på och så även ett haglevär utifall att saker och ting skulle flappra upp och vi är tvungna att använda haglevärt hur som helst. Svårt att få tag i här i Nepal. Men jag har ändå inmundigat en frukost bestående av kaffe, ägg, bacon, bönor. Ah, då kör vi! Blåfår. Där ungefär. Fäste det. Hallå? Jo, det fäste. Vi får se hur bra det fäste. Jag har varit ute och gått ett jäkla tag här ute. Och, ja, hört lite kanin. Hört lite, inte sett någonting. Hallå? Här har vi blåfår också. Ja, okej, det kan vi leta upp lite senare. Nu har vi i alla fall ett gediget eftersök att ta hand om. Var sköt vi den där? Snygg gärsko. Ja, men efter 7 sorger och 8 bedrövelser. Äntligen ett djur, en... Inte säga rumpa också, men okej, vi har hittat ett djur. Vi har, nu ska jag visa. Vi började här bort igen. Ja, här har jag varit och havererat lite. Och gått hela vägen runt hit. Det tog sin grundliga tid. Och äntligen, men en brons och så... Var någon hare som... Hur som helst, jag ser det här som en seger. Och vi struntar i dig, herr hare, herr kanin, fru kanin. Och går norrut istället. Ah! Kan jag klia mig själv på ryggen? Jag har tappat bort och tappat. Vi ska se om vi ställer in den här på 75 meter utan sikte. Mm. Det var något annat som flydde, men vi är en hare. Ja, just det. Där har vi det där blåfåret. Hur som helst, vi kommer tillbaka till det också. Här blåfår. Nu ska vi se om det blev en... Ja, det var ett jäkla bräkande. Nu ska vi se om vi fick en... Ja, men... Va? Jaha, du sitter så. Okej, ja, underbart. Härligt, en silver. En hagelfnasa i ena baktassen. Men... nu laddar vi om här. Men som någon av er som skrev i kommentaren här att... Om man bara får in en hagelfnasa så ska man ju se det som positivt för att det blir mer kött för Carlo Colombini och Ravio Vespucci att laga till. Då slipper man spotta ut så mycket salthagel. Jag brukar skjuta med salthagel. Så bör man vara bara... Ja! Hallå? Ja, rätt in i bladverket här. Jo, om man skjuter med salthagel så behöver man bara tillsätta
peppar. Ja, mina recept kan jag gå och fundera på här. Men nu har vi i alla fall, ja, vi fick en silver. En hare på ett bra avstånd. Här har vi både en liten räv, inte allt för stor. Där borta har vi en lite större jak. Undrar om den där stack ju räven. Om vi kan ta fram den här fälthaubitsen så kommer du lite sådär, ja. Just det, de här kunde väl bli aggressiva. Det verkar så. Ja, okej, ska du göra en liten dans då? Så. Ja, det där tog väl alla på tider. Ja, jag har bengetat mig upp här på en bergsplatå. Hallå? Ja, kanske inte det som är det mest intressanta, utan vår första jak. Kolla vad häftigt. Han har liksom skägget på magen och... Just det, lite svans där också. Härligt. Hur tog det här då? Ja, där missar vi... Hjärtat satte den lite långt ner och sen så klippte den i lungan där precis när den höll på att vända för att attackera mig. Underbart! Då har vi skjutit jak också. Ja, det har varit lite svårjagat. Här ute måste jag säga. Vi har famlat oss västeröver och sen norröver. Ja, ja, ja! Det är väl ingen som är speciellt intresserad av exakt var någonstans jag är. Utan att vi låter bössan gå varm. Ska vi bara snickra upp det här tornet. Så att min gamla slöjdlärare Infratorsten kan känna sig nöjd över mig. I alla fall, vi fortsätter ja, vinden i ryggen rätt norröver. Där fick vi väl ett bra skott på en liten räv. Och så, jaha, och så var det någonting som bräkte. Det är väl förmodligen ett sånt här blåfår som går omkring och bräker och kväker och har sig. Här verkar det som rävarna äter i alla fall. Titta, en sjö. Och räven sprang åt det hållet. Perfekt ju. Nej, du tog inte många kliv här. Räv, där är fröken räv som springer åt ett annat håll. En silver... just den. Patentare ett dag. Ja, det är skönt att vi inte har glömt bort hur sådana ska skjutas. Ja, det var ju lite... Det blev lite suck. Det hade ju kunnat bli lite bättre. Men vi låter... Åh, oh, härlig. Voice crack. Så kan det bli när man är på väg. Ursäkta. När man är på väg ut ur en förkylning. Vi går ner och ser om det är någon som dricker frukost här. Persson. Där står ju en jak till mellan träden. Ska du också bli sur och förbannad, då får du skynda på lite. Så. Där stöp du ihop. Jaha, det var jak nummer två. Kanske lika bra att ladda om den här. Vet ju aldrig när... När det blir närstrid nästa gång. Och då är väl den här bössan... Ja, i närstrid vet jag inte hur bra den är. Det känns lite som att man slåss i en telefonkiosk. Hur som helst, här ligger jak nummer två. Även det är en guld. Ja, ett helt okej skott. Vi slet med det mesta. Men ja, alltså en sån här skulle man ju ha hemma. Och gå omkring där man bor. Med det här skägget på magen. De skulle ju kunna agera, jag vet inte, dammsugare. Kanske lite stor och lite bökig att ha hemma. Men hur som helst. Jag vet inte hur jag hamnade där. Vi plockar upp den och hoppas att
Carlo Colombini eller Ravio Vespucci har ett eller två eminenta jakrecept. Kan det då vara den där lilla hallå? En hare. Kan det där vara den där lilla rävhonan som har gått framför oss ett bra tag? Titta, det snöar! Helt underbart! Det är precis som Yukon, att det börjar snöa ibland. Eller ja, det är... Nu har jag ju börjat streta mig både uppåt och norröver. Men jag tycker om de här detaljerna. Nu snöar det inte sådär. Och nu slutar det snöa. Okej, då kan jag sluta prata snö. När jag för en gångs skull hade... Hallå, kan jag få komma fram i naturen? När jag för en gångs skull hade anledning att prata snö så slutade det. Så där ja. Hallå? Hallå? Ja, men där! Där ligger du ju. Du var ju inte heller något större, men... Aj, jäklar, kolla. Morrhår här och lite... Ser ut som skägg. Och så två sylvassa gaddar här. Riktigt jäkla snyggt. Hur tog det här då? Jo då. Inte det största, men ett bra skott. Och vi fortsätter uppåt helt enkelt. Ganska stor hona ändå, tror jag. Ja, nu skrämde vi väl upp någonting. Kolla! Vad vackert! Nu har vi hittat upp på bergen här. Underbart, bra utsikt. Ingen vegetation som stör oss i vårt jagande. Vi jassar upp här och ser hur det här gick. Jo, men det här gick väl alla tiders. Vi har både offret och mordskottplatsen precis bredvid varandra. Lite intresserad på det här. Den var ju stor. En silver som vi satte genom. Ja, vi slet väl med det mesta där. Cool svans också. Ja, rävar. Ja, du, fan, du ser slug ut. Mm. Just det. Bra, vi plockar med dig. Jag tror att det var något torn ner igenom här. Så jag tänkte vi går och tar det innan vi velar iväg allt för högt upp i bergen här. Och velar bort oss. Jaha! Sicken besvikelse! Jag trodde att det skulle stå ett sånt här härligt cirkustorn här. Men utsikten är ju bedårande. Det har börjat snöa igen. Och det känns som ett sån här härligt, mysigt julsnö. Inte som uppe i Yukon där det är minus massa grader. Så nu är det jul igen och nu är det jul igen. Och hemma bränner kringlan hembränt. Nu ska vi titta på kartan. Hur ser det ut här? Ja, majestätiskt. Absolut vackert. Det är någonting de har lyckats med. Jag har sagt det förr också. Det är väldigt, väldigt bra stämning. Jaha! Där har vi en stuga som vi skulle kunna gå och rota upp och sen så jagar vi lite mer och sen nästa gång vi är här så kan vi ta den här lilla stigen som går här runt alltihop. Ja, det kommer ju ta en halv evighet. Okej, vi går och ser om vi kan hitta oss en kopp varm te nere i stugan. Så följ med här. Ja, men det här ser väl bra ut. Nu ska vi se. Det har slutat snöa. Här står det säkert så. Ja. Mm, ännu mer räv. Härlig svensk sån här vitröd löpare som ligger över bordet. Hallå, det är just snöat. I alla fall bra. Här kan vi... Ja, jag hör dig.
Bra, då har vi en utpost även här uppe i norr. Som vi kan... Här har Carlo Colombini ställt en stege. Jag misstänker att han vill ha hjälp att byta ut tegeltaket. Nej, jag tror att vi går ut och havererar vidare en stund. Nu ska vi se. Nu, ja. Nu blåser det åt. Och där är det staket. Ja, det var ett jävla tjatande. Den där verkar i och för sig intressant. Ska vi se om vi kan komma åt det här hållet istället. Så kommer vi tillbaka hit lite senare. Men här så är en snöleopard. Jäklar var den här sparka. Vart tog du vägen någonstans? Ja, vi får helt enkelt gå upp och titta till skottplatsen. Och ja, sen gör vi en bedömning därefter. Eller kan det vara så att den... Det kan faktiskt vara så att den stöp ihop per omgående. Då är det vår första snöleopard och vår... Ja. Hare. Ja, men du stöp ihop. Hur gick det här då? Det var inte det största heller. Det var en brons. Ett bra skott. Hur fan tog det där? Ja, men i alla fall. Vi skiter i det. Första snöleoparden. En liten hona. På 35 kilo. Tackar! Hallå! Kan jag få komma fram här? Nej, den gick i trästammen. Hallå! Rumpa också! Ja, men då så, mina damer och herrar, flickor och... Hallå? Hallå? Ah, vi tar ett okynneskott på dig. Två. Hur tror vi att det där fäste? Nej, det är... ska vi avsluta med ett eftersök? Nej, okej. Något av skotten fäste i alla fall. Ett ögonblick så... Så kommer jag snart tillbaka till den där stugan. Nu ska vi se. Det var jäkla vad hoppigt och studsigt det här blev då. Vad är du som låter? Okej, en jak till. Här ligger i alla fall jak nummer 3 som kom och störde när jag skulle gå in och äta. Okej, den var inte snygg och den var inte snygg. Men det är i alla fall ett ton jak. Hallå? Ja, det var ju synd. För den var ju lite, stor och fin den där. Och så sköt vi bort oss. Jag får skylla på någonting. Det är bara infoga lämplig ursäkt här ungefär. Så... ja, då fick vi upp pulsen. Fick vi springa en hel del. Jaha, då gör vi det här igen. Inga fler jakar som jag, mina damer och herrar, flickor och pojkar. Då har vi letat oss tillbaka till de här små stugorna. Jag vet fortfarande inte vad det här betyder. Men i alla fall, det har blivit en hel del jakt, olika djur. Och gillar ni på grund av anledning och Hunter, så varför inte tumma upp klippet? Eller ja, skriv en kommentar vad vi ska jaga nästa gång. Så tycker jag att vi säger så. Carlo Colombini och Ravi Vespucci är på väg hit för att laga jak. Men tills nästa gång så tar ni hand om er. Tjena!